Hej, jag heter Jesper. När man har spelat först över ett tag är det dags att gå över till bondeschack. Bondeschack spelas bara med bönderna och med kungarna och man ställer ut dem så här när man ska börja. Vi ser här att vi har de vita bönderna på andra raden, de svarta bönderna på sjunde raden, den vita kungen på E1 och den svarta kungen på E8. Målet med bondeschack är att man ska ta motståndarens kung. Då vinner man. Om en bonde vandrar över hela vägen till andra sidan av brädet, då förvandlas bonden till en dam. Man får byta ut bonden mot en dam. Vad menar jag med det? Vi tar en titt. Jo, här ser vi bonden på E2. Den vandrar över så här och nu är den ju nästan ner till andra sidan. Om det är vits tur nu, så här, så kommer den att förvandlas. Man tar bort bonden och sätter dit en vit dam. Viktigt är dock att tänka på det att, säg nu att det står en svart dam på C8 här, det är vits tur, vit väljer att förvandla sin bonde till en dam, då är det ju svarts tur och den svarta damen kan slå den vita damen. Därför när du ska promovera förvandla din bonde, då gäller att se upp så att inte bonden blir slagen med en gång. En viktig sak, det är när man spelar det här spelet, då får kungarna inte stå bredvid varandra, alltså rutorna bredvid varandra. Det måste hela tiden vara en ruta emellan kungarna så här. Det kan vara så här eller så här. Nu vidare till nästa sak. När man spelar bondeschack, då kan man förstås också lägga till pjäser som är först över. Alltså man skulle kunna lägga till torn så här och så vinner man om man tar motståndarens kung. Man kan lägga till löpare, man kan lägga till dam och damer och sen så då förstås häst. Och så kommer man fram till den riktiga startpositionen för ett schackparti. Enda skillnaden är ju då att man spelar utan schackmatt men med att man tar motståndarens kung. Dags för en sammanfattning. Bondeschack spelas med bönderna och kungarna. Du vinner genom att ta motståndarens kung. När en bonde når andra sidan förvandlas den till en dam. Man kan addera fler pjäser för att få ett mer komplext spel. Det som är bra med det här spelet, det är ju att man lär sig återigen steg för steg mer och mer schackregler. Och om man sen adderar till pjäser, ja då kommer man till startpositionen för ett riktigt parti med schack. Där man spelar med promovering av bönderna, men utan då schackmatt. Sista regeln kvar egentligen att lära sig. Det var det hela. Hej då!